Net1s mobila bredband gör det lite enklare för människor att leva på platser de älskar. Här bor jag. Och där borta är Killinge. Älgen är ju ganska lätt att locka. Jag har ju slutat med tv nu för tiden då jag har fått mobilt bredband. Vill du också ha ett mobilt bredband som fungerar utanför stan? Besök net1.se eller din närmaste återförsäljare.